Det ser ut som ett vårtsvin. Vårtsvin? Det här kommer min pappa få höra. Horor! What the fuck? Har jag ätit svamp? Vilken jävla smäll! Tror du jag är dum i huvudet? Jag är dum i huvudet. Kom hit era jävla fissar. Okej, jag är dum i huvudet så jag går först. Kärringjävel. What the fuck? Fan vilken smäll. Jag klarar mig. Jag är den utvalde. Hallå? Skulle jag kunna få sitta här? Jag vill det. Mitt hem är ditt hem. Tack. Vet du vad? Jag älskar balldeg. Balldeg? Vad är det för något? Va? Vet du inte vad balldeg är för något? Du är ju helt dum i huvudet. Nej. Jo. Kolla, jag har sperma i pannan. Det vill jag också ha. Lite godis! Lite godis! Jag har balldeg. Jag ska bara krafsa lite. Hej! Skulle jag kunna få snaska på er snubbe? Nej. Nu kommer jag att suga ut hela din magsäck och balla. Snoppförstoring. Vi anar inte KT! Ja.